Okej, så jag tänkte spela en competitive match, men jag har inga vänner online, för jag har noll vänner. Men vi spelar ensamma, för jag känner att jag är duktig på det här spelet. Det är klart som fan, vi spelar Mirage, vad ska vi annars spela liksom? Den här banan, den här är gjord för mig liksom. Jag är 10 av 10 på den här banan, jag är så jävla bra liksom. Solo queue på Mirage, det här kan bli galet. Det kan bli mycket, mycket skrik, mycket tårar, mycket skratt, men det får vi ta helt enkelt. Det får vi ta. Kör ju mössa då igen, för alltså det är liksom, vad fan, det är vintersäsong ute, det är snö ute, vad fan, vad ska man göra liksom? Ska sitta med keps liksom? Men nej, det är inte sommar längre. Där kommer det fram, tack. Bam, nu kör vi! Sete, snälla, sete. Yes. Ja, men hur är det som spelar Sampe och välkomna skriva till en ny liten video. Idag ska vi köra en challenge på CSGO. Och jag brukar köra mina challenge i deathmatch, och det brukar typ alla andra att göra. Men jag tänkte liksom ta upp det till nästa level och köra det på en competitive match. Och jag kör på mitt main konto. Jag är typ två matcher från global eller någonting. Jag är YOLO. Jag gör det för er. Och för att jag är cool. Det du ska göra, det är en challenge. Spela med Tech9 och 5-7 hela matchen. Får inte spela med något annat vapen. Jag får köpa granater, alltså nades och sånt. Så får jag köra kniv och sen pistol. Jag får bara köra 5-7. På CT-sidan kan jag köra 5-7. Och på T-sidan får jag köra Tech9. Så det är det jag får göra den här matchen. Och mina teammates kommer säkert hata mig. De kommer vilja döda mig och kicka mig och allting. Men då får de göra det. Men vad fan, jag har krampet fade liksom, så det är väl, jag är cool. Jag vill bara säga att jag har inte spelat någonting idag. Och jag brukar alltid starta mina matcher och bara inte spela någonting. Jag har inte spelat någon deathmatch eller någonting. Jag bara vaknar och köper en gång liksom. Men det är så det ska vara helt enkelt. Så ja, ni får gärna ge den här videon en like, bara för att jag är så jävla YOLO. Och det är väldigt galet av mig. För alltså, pray for Samuel om jag förlorar liksom. Jag vill passa på att säga att ni kan prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. För alltså, om du prenumererar på min YouTube-kanal, då blir ni alltså automatiskt legge. Och legge betyder legendarisk eller legend. Så om du vill bli en legge eller en king, glöm inte att prenumerera på kanalen, så blir ni helt enkelt. Så nu kör vi. Och i sin play mode helt enkelt, så dra fram skärmen, det här vet ni om. Så nu kör vi, let's fucking go. Hello team. Hello team, my guy. Hello. Hi, where are you from? Europe. Jag hörde inte. Sån, Europe. Okej, jag får bara köra 5-7. Jag kommer säkert glömma bort det här. Men om jag gör det, då får jag fan, jag vet inte, göra någonting. Då blir det något straff. Ta. Fuck, då, fuck! Thank you. Fan, de är schyssta, de skriver NT i chatten, alltså. Fan vad schysst, vilka bröder alltså, vilka jävla bröder. Logan, vilken jävla broder alltså. Okej, så nu förlorade vi första rundan, det var skitdåligt. Och ja, vi får väl vinna den här rundan då, antar jag. One bench. One shirt. One house. Nej, vad fuck, vad dåligt av mig. Kom nu, jag kommer dö. Nej, just, jag får bara spela 5-7. Helvete, fan. Fan, vad, då gör vi så här då. Ja, nu är det förtjänst. Ja, nu får jag köra. Jag får bara köra knife nu. Nej, fuck, hur länge jag överlevde ändå. Jag får ju bara köpa 5-7. 5-7 kev och sen alla granater. Ja, AK. You want AK, yellow? What? Ha! Jag vet inte så sen för då. Be was clear, so go away. Take the gun. No, I have a pistol. Palace spawn. De fattar ingenting, alltså de kommer få dampa mig. Ja, ja. Är ni riktiga så trogna subscribers på mig och viewer, då skriver ni hashtag god jul i ert namn. Inte god, alltså god bara. Hashtag god jul, alltså gör det. Så om jag ser er att ni har det namnet, jag kommer bara, oh, wow, vilken jävla legend alltså. Fy fan. Nej, fuck, han var vit, båda var vita. Slå upp en palace. It's a. Helvete, vi har en runda bara, det är fett jävla dåligt alltså. Nice. Take weapon. Come back. Oh, I got. Oj. Så gör vi med den. Hej då. Kitchen. Oh, is that nice. Vi är fan etta. Det är fan nice. Alltså jag I like. I will push undergrundet now. I will push undergrundet. It's so idiot. Who? Det är nere. Peace clear.
Yes, jag fick använda den också, tjo! Oh! Nej, fuck! Jag har noll MVPs, det är dock lite sad face alltså. Nice, well played guys. Fan vad snyggt, fyra lika, där har vi, det är nice. Alltså fyra lika, det är ändå bra. För de vann ju Picadol-rundan. Och vi har fyra lika, så det är really, really, really nice. Fuck, han satte sig ner. Runt Palace. Hej. Nej, vad dåligt, jag inte säger just roll quick. Nice, well played guys. Det är så jävla snyggt spelat av dem. Det är så jävla nice alltså. Det är så jävla, Ja, men vi kör väl en 5-7 igen då bara. Det är väl inget, vad kan vi göra liksom? Det är nice, vi får fortsätta så här bara. Med 0 MVP så ligger 1, det är askul. Samuel, mitt uppe i en inspelning. Så ringde vi innan. Ja. Skype oss sen. Ja, god jul. Ha det. Så god jul hörni. Nej, nu var det fan länge sedan jag fick en fralla alltså. One low, slope, you got 10 HP, 10 HP. Han har egentligen typ 18 HP, men man så här kryddar på lite med liksom 10 HP. Och då tänker de bara, ah nice, I can push. Och då dör de, och då så här, känner man sig lite bättre liksom. Nice! Han ligger före mig nu. Helvete, han har 4 points över mig. Vi måste komma i fattan, för alltså jag tänker inte komma 2. Oh, man in mid, free guys mid. Men jag tror ingen kommer därifrån. Tja, det är Samuel. Jester, den där med byn i drop. Sen. No, I'm okay. He's a pistol pro. Yeah. Haha. Fattar nu. Men jag tror ingen kommer därifrån. Tja, det är Samuel. Jester, den där. Of course, man. Yes. Alltså, vilken jävla bra bank vi har, alltså. Det kan vara för att jag bara köper pistol, men jag vet inte. Okej, okay. Så det kan också göra. Golf guys. 9-6, jag gillar den. Men jag ligger 3 nu. Fuck vad dåligt jag har lirat senaste typ 7 rundorna alltså. Are we going B? Yeah. Sounds good, go B. Okej. Jag bara, han bara, go in. Side one. Side. Short, what the fuck. Oh, nice, segerrunda alltså. Helvete. Too short. Alltså, tar han det här, då får han ett pris. Nice try. Wow. I think we can kill them if we force. Yeah, and go B again. Vilken jävla grabb! Vem fan var det som sa sådär? Fan vad jag älskar alltså. Kom igen. Fast B guys, come on. Blue. Logan, my man. Bye. Alltså, vi knivar inte TV:n, det är där problemet. Det var därför vi inte vann alltså. Jag tänkte väl alltså. Planting. Well played guys. Okej, vi har 10-7, det är rätt nice. Jag har inte jättebra, jag åker bara lägre och lägre ner. Det gick bra i början, alltså nu går det helt åt skogen alltså. Yes. Nej. Nej, om jag hade tagit han. Last palace. Han går för nice. Nice, well played. Okej, vi har 11-7, alltså det är fan, alltså det gick bara, det gick bättre än vad jag trodde alltså. Man kanske ska börja lira tecknare på 5-7 hela tiden. No, it's okay. I'm good. Go mid guys, come on. Jag har Kara Fade, jag vet inte om jag sa det. Jo, det kanske gjorde. Jag har typ sagt det 1000 gånger. Jag är så jävla stolt. Nej, jag tabbar ut. Helvetes boll. Kul alltså. Vad rolig dator man har alltså. Jättenice. Kul. Oh, wow. Fuck, vad gör jag? 10 HP, kill him. Nice. Vi måste börja panga nu, det här går inte. Alltså, nu får vi lägga av. When is 10 HP on me? Men alltså, varför har de en 4 och vissa har pistoler? Jag fattar inte. Ja, men det är väl typ som mig kanske. Alltså, last jungle. Well played guys, very good. This is going very, very well, I think. Jag har ingen MVP, jag har fortfarande ingen MVP. Okej, jag kommer rusha ut på nu, jag skiter om jag dör, alltså jag kommer bara göra det.
Och jag såg henne i Pallas, jag såg henne i ögonvrånen, men jag orkar inte flytta mig dit alltså. One close. Nice. One more. Side one. Seven. Men alltså, vad gör han där alltså? Jag ska klutcha, visar jag. Oh jävlar. No way. One side. Varför håller man en smoke? Varför håller man en smoke? Man smokar för att man inte ska behöva hålla det. Okej. Okay. Alltså blir det 614. Alltså oh my god. Nej. Nej men okej, okay, vad gör jag? Är jag dum i huvudet eller? Yes, en kill. Come on guys. Där är han. We're gonna lose if we continue like that. Alltså Gret förlorar ju den här rundan, alltså då kan det vara lite GG alltså. Alltså dör 99, alltså vad fan. Alltså om vi förlorar det här gamet på grund av att jag håller på så här, alltså det känns ju lite tja alltså. Still window. Yes. Jungle. One jungle AVP, kill him fast. Connector in jungle. Jada. Nej. GG runda. Fuck my life. Alltså vad händer? Fuck my life. Nej. Alltså jag önskar jag kunde köpa något. Kom, jag är jätteledsen. Jag får tyvärr inte göra det. Alltså jag går in. Jag får fan ta en kula för laget. Alltså. Eller inte. Jo, jag är fan här. Åh, jävla kul. Trodde jag var i hus. Nice. Snälla bara vinn där nu. 15. Kan jag få 15 i alla fall? Jag ber. Sight last. Nice. Very good job, Gise. Can you play with weapon for the last one? Pistol. Jävlar vad den lackar. Kom nu. Ni alla ska gå. Stäng ut en AK. Blue. Look at me. Jävlar, look at me. Oh, one headshot on me. Maybe one firebox. Jag fattar ingenting. Jungle AVP. One jungle. Fuck, jag kan inte göra något mer. Det sista är undan. Nu får man hålla. Fuck. Allt kan hända. Nu är det GG. Nu kan man lika gärna lämna matchen alltså. Fuck, de fick time. De vann. Nej, jag kom sist. Vad förväntar man sig? Jag fick fan. Jag egentligen är jag trea om man kollar killsen. Det här är ändå helt okej. Okay. Alltså det var inte så alla jättedåligt. Jag är ändå okonöjd. Det var rätt svårt att bara spela pistol. Alltså helt, eller inte så jättesvårt. Så det var allt för den här videon. Hoppas att ni har bra. Glöm inte att ge en tumme upp och en digga videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Och ni får gärna skriva i kommentarerna om en annan challenge jag kan göra. Typ såhär spela något annat vapen eller typ gör något speciellt. En hel competitive match eller vad som helst. Så kan jag typ försöka göra det någon kompmatch eller vad som helst. Jag har ingen aning. Men det var allt för mig. Glöm inte att följa med på Instagram och Twitter. Till Sampa vet vad det är. Det är riktigt nice. Lägg till mig på Snapchat också. Allt finns i beskrivningen. Annars så hörs vi och syns i nästa video. Peace out.